bon. Hej. Välkomna till Hemmagjord. Det är jag som är Laika. Ja, jag föll ner från skyn och så fick jag en vän och den vill jag presentera för er. Det här är min hemmagjord kan man säga. Den är ganska speciell. Det finns bara en av dem. Du får inte min jord, okej? Okay? Det är min hemmagjord, okej? Okay? Fattar ni det? Det är min hemmagjord, ni får inte ta den från mig. Vi söker ändå kontakt, jorden och jag, på olika sätt. Vi tycker det är spännande att möta människor. Men det är varmt idag. Solen skiner. Titta jorden, titta vad vi har här. Här är en sån här solpanel. Titta om man vänder den så här. Hey, nu slocknar den. Nej, nu lyser den. Den liksom lyser när solen lyser på den så här jorden. Vet du vad, vi kanske kan få kontakt du och jag. Med solen via den här tänkte jag. Det här är vad människorna brukar ladda sina mobiler med den här. Men det tänker jag att vi kan ladda. Nej, som aj. Aj, det är ont. Det går inte att ladda jorden med en solpanel. Men den kan ju få vara... Den är ganska snygg. Den är ganska varm också. Den kan få vara med här ändå, eller hur? Vad tycker du, jorden? Jag tycker den kan få hänga med lite solpaneler. Och lite växt här. Det är bra. När man tar hand om en jord så måste man se till att det är bra grejer. Till exempel frön kan man så. Rucola, vill du ha lite rucola, jorden? Vi sår lite rucola här, tycker jag. Hur många frön ska vi ta? Vi kan inte ta mer frön än vi kan ta hand om, det vet du, jorden. Man ska inte så mer än man kan ta hand om. Då blir det problem. Jag tycker det behövs ett här uppe i Sibirien här. Oj, nu föll det ner till Sydamerika. Där har vi ett litet frö. Då ska vi så ett frö här uppe. Där, nu sår vi lite frön. Och sen har vi... Nej, titta här vad de har gjort med våra pengar. Det är pengar med olja här. De får vi fästa här uppe vid Grönland. Titta, om de ser de här pengarna, då kanske de inte ser Grönland och så kanske de inte åker och borrar efter olja där. Det blir bra, eller hur? Det tycker jag är bra. Om de inte borrar efter olja vid Grönland. Jag vill ha min jord. Är du törstig? Varsågod, jorden. Ja, jag vet att det är olja, men det är det som de har här nu på jorden. De är så tomma. Vill du inte smaka, jorden? Varför ska jorden ha... Jorden vill ha vatten istället för olja. Ska jag smaka på oljan? Åh gud, usch. Jag vill inte ha någon olja, fatta. Vi kan så lite frön. Om vi häller lite rucola i oljan, då kanske det växer upp någonting bra där ur den. Och så kan det bli något bra där till slut. Titta här nu. Och så kan du få... Vill du ha vatten på oljan? Nej, inte på oljan. Så, lite vatten på jorden. Titta i vattnet. Oj, oj, oj. Vilken droppe. Woo! Så nu regnar det på jorden. Det här var allt från SMHI för idag. Nej, nej, nej. Inte stopp. Eller jo, stopp. Stopp. Kol. Nej, nej. Nu bränns det för mycket. Nu är det slut. För det här är välkomna till Hemmagjord. Vi kommer tillbaka en annan dag med ett annat program, tror jag. Om något, om jorden och mig. Om hemmajorden. Hej då.